Hej och välkommen till MSB Golf, min dagens ljusspecial med mig, Max Persson. Det jag delar med mig mina 6 absolut viktigaste tips till golfare oavsett nivå som helt enkelt bara vill lyfta sitt golfspel. Och idag tänkte jag börja prata lite grann om hur det är vi lär oss och vad det är vi lär oss. Vi hoppar ihop med en gång. Jag brinner lite extra för hur vi lär oss, vad det är vi lär oss, hur allt det hänger ihop. Eftersom det är viktigt, oavsett vilken golfare det är, att vi faktiskt lär oss saker och ting. Det är då vi utvecklas, det är då vi blir bättre. Och ett steg som är viktigt för oss golfare att förstå då, det är vad är det vi blir bra på? Vi blir bra som människor på allt vi gör, blir vi bra på det vi tränar på. Okej, ganska självklart, eller hur? Men vad är det jag faktiskt menar? Jo, jag menar en så enkel sak som att jag blir bra på det jag tränar på. Med andra ord, om jag står här med min hjärna och slår den bort till mitt mål här borta på ranchen. Vad blir jag bra på? Ja, men självklart, jag blir bra på att slå den här hjärna härifrån till det här målet. Om jag gör det 5, 6, 7, 10, 20 gånger. Jag blir bra på just de här förutsättningarna. Just det här slaget härifrån, dit bort. Det är det jag blir bra på. Det bygger också en falsk trygghet om att oh, vad duktig jag har blivit. Men jag har faktiskt bara blivit duktig när jag står här och slår dit bort. Däremot blir jag inte särskilt mycket bättre på att slå en järn 8 eller en järn 7. Eller att slå bollen 10 meter till höger. Utan jag blir bra på att slå den härifrån, dit bort, om och om igen. Men jag blir inte särskilt bra på att spela golf. Och det är just det som är tipset. Vi måste ju vilja träna på det vi vill bli bra på. Och jag i alla fall vill bli bättre och bättre på att spela golf. Vad behöver jag göra då? Jag behöver träna på att spela golf. Det är så enkelt. Och vad är det innebär? Jo, men det innebär helt enkelt istället för att jag slår samma järnia så här om och om igen till samma ställe varje gång. Så måste jag ju göra några förändringar. Jag kanske kan slå järnia till olika ställen varje gång. Lite mer likt sättet jag spelar på. Jag kanske kan slå en järnia, sen kan jag slå en chip och sen kan jag slå en driver. Ännu lite mer likt hur jag spelar golf. Men det viktiga här är att jag tränar mycket mer som jag skulle vilja spela. Som sagt, vi blir bra på det vi tränar på. Och det gäller också att träna på det vi vill bli bra på. Vill vi bli bra på att slå bollen från här till samma ställe på ranchen varje gång? Varsågod och träna på det. Men jag lovar att den här blockträningen som det så kallas, den förhindrar din utveckling mer än vad den hjälper. Även om det känns bra när vi står där, för jag menar jag kan slå den här igen hur bra som helst efter den här träningen. Men att göra det ute på golfbanan är en helt annan sak. Du måste träna på andra sätt för att bli lite mer anpassningsbara helt enkelt. Det är också det som är mitt tips. Att du ska hitta det här sättet att träna på. För att träna som du spelar lite grann. Så du ska lyfta ditt golfspel. Det utvecklar dig mer än någonting annat. Och återigen, vi blir bra på det vi tränar på. Och vill jag bli bra på att spela golf, då måste jag träna på att spela golf. Det är inte svårare än så. Där hade vi tips nummer 5 utav mina 6 tips som jag vill ge er denna jul. Jag hoppas verkligen att du känner att du har fått hjälp av de här 5 tipsen än så länge. Det kan hjälpa att utveckla både din träning nu i vinter men också spelet till sommaren. Det är så väldigt bra tips. Det är viktiga saker som jag verkligen vill få fram till dig som spelare. Så länge för att tack så hemskt mycket för att du har tittat. Ha fortsatt god jul och se fram emot det sista avsnittet som kommer senare idag.